Välkommen till kanalen Mopedteorihjälp. Nu ska vi kolla mitt teoriprov som gäller trafiksäkerhet. Jag heter Thomas. Trafikverkets indelning i 5 moduler. Vi kuggar igång trafiksäkerhet och siffrorna framför modulerna motsvarar ungefär det antal som finns på ett teoriprov. Det är ju 65 frågor totalt som räknas, så det innebär att det är 1/4 av alla frågorna. Trafikverket kallar den här för trafiksäkerhet. Hur bör du tänka när det gäller modulen trafiksäkerhet? Jag visar avsnitt från Trafikverkets information och efter provet får du resultatet på datorskärmen och du får ett e-mail. Förutom resultatet i poäng kan du se avsnitten där du har svarat fel. Så nu kör vi igång. 6 delar ur kursplanen som modulen trafiksäkerhet. Du har förståelse och goda kunskaper om trafiksäkerhet, vikten av att använda fordonets skyddsutrustning, anpassa hastighet och placering, förutse och bedöma olika händelser i trafiken, hur alkohol, droger, stress och trötthet påverkar trafiksäkerheten, samspelet med andra trafikanter. I de här 6 områdena kommer vi nu titta på exempel där det har svarats fel och det är rubriker som du får i e-postmeddelandet efter teoriprovet. Här kommer det fram 8 avsnitt som döljer frågor som har varit fel besvarade i trafiksäkerhet. Det är många som svarar fel på frågorna. Vi kommer till rubrikerna i efterhand. Har du gjort teoriprov på Trafikverket och inte fått godkänt resultat, du kan ha nytta av att gå igenom informationen i e-postmeddelandet. Det skulle kunna minska antalet omprov, jobba på och ge dig en ärlig chans att göra ett bra resultat. Vad menas med trafiksäkerhet? Det handlar om att köra smart, inte för att undvika böter. Trafikanters indelning i 3 stadier. Gemenskap, det är positivt med samspel. Regelstadiet handlar om att undvika böter. Och ibland hamnar man i egostadiet. Det kan bero på stress och att jag har bråttom. Så reflektera över din trafiksäkerhet. Du hittar mer detaljerade svar i mina videor om säkerhet. De visas som miniatyrer på nästa bild. Här är 5 videor som jag har gjort tidigare i trafiksäkerhet, vägen, fordon, trafikanter, tidpunkter och naturlagar. Att köra moped säkert för sig själv och andra. Förstå risker och förebygg olyckor. Av alla som avlidit i mopedolyckor fick 75% inte uppleva sin 18-årsdag. Du har koll på riskerna, reglerna och hur du skyddar dig. Nu är det bara att repetera och tänka som en förare, inte bara som någon som ska klara ett prov. Trafiksäkerhet är mer än teori. Det är din vardag. Kör snyggt och lycka till. Regn, mörker och dåligt väglag. Det är inte bara tråkigt, det är farligt. Att känna igen dolda risker, det är som att ha superkrafter i trafiken. Ju mer du tränar på att se dem, desto säkrare kör du. Faktorer som påverkar trafiksäkerheten positivt. Kan du förklara orden? Kör med säkerhetsmarginaler. Defensivt och anpassad hastighet. Samspela med trafikanterna. Bra och regler för synskärpa. Utvilad och koncentrerad. Och nykter bakom ratt och styre. Påverkan på trafiksäkerheten. Ungdomars riskprofil. Det är hög riskbenägenhet och impulsivitet hos killarna. Grupptryck och social påverkan. Och brist på erfarenhet och riskbedömning. Det förbättras med hjälp av mognad och egen tillämpning i trafiken. Äldres riskprofil. Reaktion och synen försämras. Besvärligt i komplicerade vägkorsningar, men bra erfarenhet och riskbedömning. Olika skydds- och säkerhetssystem. Utrustning som hjälper vid olyckstillbud. Det är personers skyddskläder, godkänd hjälm som ska vara märkt med en e-symbol och bilbälten i mopedbilen kan ersättas av hjälm.
Skoter har ju fotplatta och benskydd. Knäpp alltid hjälmen. Hälften av mopedister som omkommit har saknat hjälm eller tappat hjälmen vid olyckstillfället. Och de flesta som har tappat hjälmen, de var under 18 år. Trimma inte din moped. Vid nästan hälften av alla dödsolyckor så har mopeden varit trimmad. Trimma inte mopeden. Det är ett stort problem med trimmade mopeder, det menar polisen. Bilister blir omkörda i 80 km/h. Moped är ett motorfordon med 2, 3 eller 4 hjul. Motorn har begränsningar på slagvolym och effekt. Och det är sånt som du ska kunna. Bromssystemet är anpassat till mopedens original och registrering. Skivbromsar kan utrustas med ABS-system. En trimning gör att mopeden blir som en motorcykel. Du har då ett oregistrerat fordon, inget körkort för fordonet och kanske inte heller åldern för motorcykel, så det blir olovlig körning. De vanligaste olyckstyperna är densamma för fordonen. Singelolycka är endast ett fordon inblandat. Det är den vanligaste olyckstypen. Och därefter kommer upphinnande och korsande. Tvåhjulig moped har en minskning sedan 2015, men det är en hög risk för unga. Mopedbilar har en ökning av både antal fordon och olyckor. A-traktorn har ökat ett stort antal fordon sedan det blev smidigare med ombyggnad av bilar. Olyckorna är många, men det har stabiliserats. Vi kommer att se ett linjediagram här som visar antalet olyckor med personskador. Här kan man se att A-traktorn har haft en kraftig ökning av olyckor med personskador. Det positiva är att det har planat ut. Och den tvåhjuliga mopeden har minskat olyckorna varje år från 2015. Mopedbilen har ökat olyckorna i takt med fler registrerade fordon. Nu är vi inne på olyckor med de olika fordonstyperna som hade omkomna och skadade varje år från 2015. Vi kan se att antalet omkomna för mopeden har minskat varje år. Däremot är siffrorna för skadade personer i A-traktor inte bra för 2023. Trafikförordningen. Bestämmelser för trafik med fordon. Nu ska jag läsa bestämmelser. Fordon får inte föras av den som på grund av sjukdom, uttröttning, påverkan av alkohol, andra stimulerande eller bedövande ämnen eller av andra skäl inte kan föra fordonet på ett betryggande sätt. Det är myndighetens ord för att hålla ordning i trafiken. Alkohol och droger är inte bara ett problem för unga trafikanter. Våga säga nej till en onykter kompis som vill att du åker med. Nu tar vi det negativa. Saknar säkerhetsmarginaler och ett offensivt körsätt, för hög hastighet, trimmade fordon, buskörning på vägen och alkohol och droger. Trafikolyckor. Varför? Det beror på hastigheten. Handlingsberedskap. Det är inte förberedd. Tänker på annat än körningen. Kör inte defensivt. Är nog stressad. Anpassa inte avstånd. Och varför inte det? Bromsberedskap. Singelolyckor. Kör långsammare i skarpa kurvor på dåligt underlag. Var händer olyckorna? De flesta inträffar inom tättbebyggt område där olika trafikantgrupper ska samspela. De svåraste olyckorna inträffar utanför tättbebyggt område. Och på landsvägar är hastigheten högre och det påverkar rörelseenergin till större krafter. När händer olyckorna? Trafikolyckor kan hända när som helst. Alla årstider är inblandade i olika sorters olyckor. Det är nattens timmar mellan klockan 2 och 5 som tröttheten slår till med olyckor. Och det är olyckstypen som saknar reaktionssträcka. Inga bromsspår. Föraren vaknar i diket. Fredagar och lördagar, ja då förbereds det för kvällen.
Men det inträffar att fel förare sitter och kör och det ska vara en nykter person som kör. Det är hastigheten som är avgörande. Vi kan inte skylla på att det var halt på vägen. Bilen framför mig bromsade hårt så jag blev överraskad och körde ner i diket. Alla fordonsförare är skyldiga att anpassa hastigheten. 200 personer omkommer varje år. 100 personer skulle leva vidare. Säker körning är en färdighet. Den byggs upp över tid. Varje resa räknas. En erfaren förare uppfattar kommande händelseförlopp. Att reagera tidigt ökar möjligheten till en lugn reaktionssträcka, ingen panik. Rutinmässig åtgärd i lugn och ro. Vi har tittat på Trafikverkets indelning när det gäller trafiksäkerhet. Du kan studera vidare och repetera så att du är säker på ansvar, beteende och risker. Det är bra att börja plugga så tidigt som möjligt. I nästa video blir det teoriprovets innehåll för trafikregler. Och jag tackar för mig.